snabb outfit. Puma represent. Som ni kanske vet så ser jag ju friidrottare och säsongen är inte riktigt slut än. Det har varit en lång säsong med 3 mästerskap, ett inne-VM, ett utomhus-VM och ett utomhus-EM. Och nu har vi 2 tävlingar kvar. Den viktigaste är den sista. Det är Diamond League-finalen i Zürich. Så det är det vi håller på att träna fortfarande för. Jag är på väg till träningen just nu faktiskt. Vi kör på. My ride or die. Jag vet inte hur bra ni hör mig här. Det är första gången jag testar och snacka i bilen nu faktiskt. Så jag vet inte hur bra ni hör mig, men... Som jag sa innan så är vi på väg till träningen. Idag ett lite lättare pass. Har haft några tuffa pass i veckan, men idag är lite lättare. Jag ska bara köra lite genomblödning. Fan alltså, det är skönt att vädret fortfarande håller i sig bara så man kan träna ute. Jag vet inte om det brukar vara så här fint väder så länge i Sverige vanligtvis, men... Jag är fan nöjd med att kunna träna ute de här passen och kunna köra på. Det är... Vanligtvis så brukar man ju behöva se fram emot träningslägena väldigt mycket. Nej, men sen återkoppla lite till det jag sa innan om säsongen i sig. Det är ju en lång säsong. Det var ett mästerskap inomhus på VM som gick väldigt sent på inomhussäsongen. Och sen var det bara några månader till utomhus-VM. Som sen blev ett, 2 veckor senare ett EM också. Och här emellan går det då något som kallas Diamond League. Det är som en deltävling för att man ska nå finalen. Och sen är det topp 6 i världen då som har samlat mest poäng som gör upp i finalen. Och det är det som är min sista tävling för säsongen. Så det är väl det som vi tränar framförallt för nu också, men sen är det ju även Sverige mot Finland. Det är en rolig lagtävling. Det är att Sverige tar upp ett lag med 3 aktiva i varje gren. Och så möter vi Finland som gör samma sak med 3 finska i varje gren. Och sen så är det det laget som får högst totalpoäng i slutet som... vinner hela finkampen då, som den kallas. Så den går en vecka innan ungefär, lite mindre, innan Diamond League. Men målet nu för den sista säsongen är helt klart Diamond League-finalen, det skulle jag säga. Ja, men lite smått och gott om... min träningsgrupp då. Det är en grupp på... skulle vi säga att det är på 10-11 personer. Med Yannick Trigaro i ledning som är vår coach. Det är en grupp som är helt klart mest hoppare är det ju. Men sen har vi lite inslag av kortsprint också. Men mest hoppare, och det är väl det... Yannick framförallt är specialiserad i det i hoppgrenar. Hans tidigare aktiv var ju Christian Olsson. Sveriges genom tidernas bästa 3-6-hoppare. Sen har jag tränat många andra duktiga höjdhopperskor. Så Kajsa Bergqvist, en av de världsrekordshållarna inomhus. Så ja, men vi är ett bra gäng. Men det är också någonting som ni kommer att få se mer utav när jag filmar lite mer på träningar, så får ni se lite
vilka som är med i grupp och liknande. Nu börjar vi faktiskt närma oss hallen äntligen. Frågan är vi. Jag sa att det var gött väder, men man vet ju aldrig med min grupp om vi börjar inne eller om vi är ute. Nu verkar parkeringen vara full. Fattar inte, alltså. Folk, de bara tror de kan ta min parkering, alltså hur som helst. Ja, det blir då. Vända om och snitsla in sig den trånga här. Jag som tror att jag rattar en lastbil här för fan ju. Men jag har faktiskt ett försvar, det är att Göteborg är fan känt för sina tajta parkeringsfickor och det... De gör inget undantag denna gången kan vi säga. Så nu är du på krokade också, men vad fan. Nu ska jag in och träna, men jag tror inte jag kommer att filma något från träning, det är inte så kul att se idag. Men jag kan inte lova något, men annars ses vi när träningen är klar igen. Då är vi tillbaka i bilen igen. Det är här man spenderar ganska mycket tid om dagarna. Men vi har precis varit ute och käkat lite på en restaurang och fått med lite mat hem. Till ikväll därifrån. Och sen fick jag även en liten notis i telefon att det är tid att hämta paket ute på DHL-lagret. Det är ju Bearbells och Nocco som har skickat lite. De har ju släppt lite nya smaker har jag förstått. Så det ska bli kul att åka ut och testa dem och se vad som gömmer sig där. Men jag tänker så att vi åker ut där och hämtar det och sen så får vi se vad det är för smaker de har avslöjat, för jag måste veta, jag har inte superbra koll på det. Alltså jag har ju som ni fattar precis börjat med det här med att försöka filma och lite så, men alltså man fattar ju nu det här problemet med hur man ska ha kameran hela tiden. Batteriet laddar ur, den välter i bilen när man kör liksom. Innan har man suttit där och bara kollat bara så här, vad fan, borde det vara så svårt att ha den där kameran ståendes på ett sätt som jag gör. Jo tack. Jag har kört en bilrunda här nu på 10 minuter och försökt bara ha den här riggad. Fan, trillat 3 gånger redan. Så, nej. Cred till dem som har filmat under många år och längre tid liksom, att orka ha det så utan att hitta något verkligen fungerande koncept för det här. Jag måste hitta en lösning på detta. Och den står inte stadigt. Men oavsett vad så bör vi, jag vet inte om ni kan säga det här, men vi bör rulla in på DHL-laget nu i alla fall. Så ska backa upp här och sen är det bara lasta in de nya grejerna. Hela jävla tiden alltså. Men vet du vad? Jag är inte stressad. Jag har alltid i världen. Solen skiner ish. Det är lite moln på himlen nu, men annars... Jag håller på att köra fel igen bara för vi håller på att snacka här för mycket. Nej men... det är en bra dag. Bra energi. Det är fredag. Ser fram emot pizzan. Vet inte riktigt vilket pizzaställe jag ska ta.
Har ju några så här, lite mer slafsiga favoriter i Göteborg, så här, Lepanto är ett typiskt bara snabbköks pizza. Sen har vi I Love Pizza i Göteborg också, som brukar gå hem. Sannegårdens brukar också vara en bra pizza liksom. Bara en fredag, du ska bara hem och trycka den för att det är fredag och det är helg. Men jag har ju någonting lite för mig själv, såhär pizzafredag. Och den, det är ändå kul om man nu när man kört lite samma styr på pizzan ett tag, att kanske komma in med något nytt. Så får se lite för kväll vad det blir, om vi håller oss på de säkra korten eller om vi vågar utforska lite mer. Men det får kvällen får avvisa det helt enkelt. Den där vet jag att Lisa, min sambo, hon kör till pizzan, hon kör sushin. Och det är alltid samma ställe. Inga variationer, så det inte blir konstigt. Vi är lite olika där, men jag respekterar det. Hon vill ha sin sushi, hon vill ha det säkra kortet. Då får hon sin sushi. Men nu är det prio på att ta sig hem. Yes, då ska vi se här. Okej. Där har vi dem. Det var som jag misstänkte, det var lite nya bars från Bearbells. Och de tyckte jag kunde se att de lanserade för några dagar sedan. Så ja. Nice. Nice caps. Sommar. Ute vid badar. Så lite nice tonad. Sen, ja, solblekt heter det, just det. Solblekt var den, inte tonad. Jag vet inte, ute. Sen, den här, fin tidning om Bearbells. För den som vill läsa det. Inte för mig dock. Så. Lite nice där. Så ja, Nocco. Ska vi se. Oh, jäklar. De har ju inte hållit igen på boxen i alla fall. Sammet och allting. Nocco Focus Parade. Har inte smakat, men ska bli jäkligt kul att testa den. Någonting säger mig att den kommer smaka päron, men Parade borde vara det. Jag är nästan betta på det. Ja, men nice. Där är New Focus Parade. Här går vi vår, jävlar jag tror det kom någon, vår vanliga hästrunda. Just det, du får bli bättre på att hålla kameran. Nej men denna, den här lilla jäveln, han har en tendens till att alltid käka skit. Du är jag. Talking to me. Det är dig. Aston. Alla behov är viktiga behov, okej? Okay? Fullt med action i sista rundan. Katt versus hund. Ta henne då. Sluta.
Jag syns ju inte. Om du får bli längre. Så nu får ni prenumerera. Jag glöm inte gilla, kommentera och prenumerera.